Mitt forskningsprojekt handlar om medeltida kyrkorum, men jag tänkte ägna de här 15 minuterna åt att prata om min forskningsmetod och hur jag använder nya teknologier för att rekonstruera kyrkorum. Och jag kommer använda mig av, utgå från två exempel. Dels är det Hemse stavkyrka som nu finns som arkeologiska lämningar på Historiska museet, daterad till 1100-tal. Och Södra Råda, den gotiska kyrkan i Södra Råda som brann ner 2001. Ja, som historiker så är vi utlämnade till källmaterialet. Man kan säga att historia är den historia som vi kan berätta med stöd i de bevarade befintliga källorna. Och en vanlig forskarstrategi bland historiker är ju att välja ett källmaterial och placera frågorna i ett källmaterial som finns. När det kommer till byggnader så kan man ju säga att det är ett potentiellt rikt källmaterial. Byggnader är ju någonting som vi är bekanta med eller främmande med. Byggnader kan realisera ideologier. De agerar mot oss. De regisserar rörelser. De delar upp och stänger ute. Och på så sätt kan vi också avläsa byggnader, avläsa samhället och diskurserna bakom. De medeltida byggnaderna är ju begränsade. Det finns 3400 kyrkor i Sverige varav hälften har medeltida ursprung. Men det finns idag bara 10 medeltida träkyrkor kvar stående. När Södra Råda brann ner 2001 så fick vi en mindre. Så det är ett väldigt begränsat källmaterial. De allra första kyrkorna som byggdes under tidig kristen tid, de var ju alla i trä. Och de äldsta byggdes i så kallad stavkonstruktion med stående timmer. Av dem så har vi idag bara lämningar kvar, byggnadsdelar som finns som återanvända i äldre byggnader eller som arkeologiska föremål på museerna. Vi känner dem ute i terrängen genom markspår. Och det är så att säga en stor tolkningsuppgift för att svara på frågan hur såg de här ut? Hur var det att stå inför, gå in i de här byggnaderna? Det har ju forskats ganska mycket om våra äldre kyrkobyggnader, men man kan säga att forskningen har delat upp materialet. Den är uppdelad dels utifrån de historiska disciplinerna. Konsthistoria har framförallt intresserat sig för de religiösa artefakterna. Och det är också så vi möter dem på museerna idag. Dopfuntarna för sig, Madonna-skulpturerna för sig. Textilierna är ordnade utifrån konservatorns logik med goda bevarande förutsättningar. Det ska vara mörkt och rätt luftfuktighet. Byggnadsdelarna är oftast i depå. De är stora, otympliga att hantera. Så man kan säga att det här, den ursprungliga kontexten har av forskningen faktiskt tagits isär och dekontextualiserats. Och det här är någonting som jag försöker komma tillbaka till och utmana. Idag så är lämningar av Hemse stavkyrka uppställda på det här sättet i Historiska museet. Mot en vägg, det är som en tavla, nästan som en antites till en byggnad. Men vi ser samtidigt en port som är 3,5 meter hög. 80 centimeter bred. Hur var det att kliva över den här tröskeln och öppna den här ganska speciella porten och kliva in? Ja, det är någonting som jag tillsammans med en kollega
Jonathan Westin har försökt att svara på genom en digital rekonstruktion. Vi har försökt skapa ett, kan man säga, digitalt diorama som erbjuder en återkontextualisering av de här föremålen. Skulpturerna, dopfuntarna, byggnadsdelarna. Och jag tänkte berätta lite om hur tillvägagångssättet bakom den här rekonstruktionen ser ut. Det hela börjar med källmaterialet, de arkeologiska lämningarna. Och det här är en byggnadsdel, ett hammarband, som har skannats med så kallad fotogrammetri. Jag är själv skolad i traditionell uppmätning med måttband och tumstock. Och nu har jag erövrat den här nya tekniken. Det här är en så kallad fotoscanning. Det består av 361 fotografier som har kombinerats. Och punktmoln och en rekonstruktion som idag består av 31 miljoner mätpunkter. Jag skulle få ägna resten av mitt liv om jag skulle ta 31 miljoner mått. Det som är fördelen är att jag kan återkomma till den här representationen, den här dokumentationen av källmaterial, ställa nya frågor. Jag kan återupptäcka den vid mitt skrivbord. Jag är inte utelämnad till de frågor och mått som jag ställde där och då. Nästa steg i den här metodiken, det är att försöka med det här källmaterialet kombinera ihop plausibla tolkningar. Hur kan det ha sett ut? Och det här bygger ju både på faktiska spår men också på analogier. Vad är möjligt att ta in från andra jämförbara objekt? Utgrävningar, stående byggnader, annat källmaterial. Och det som är speciellt med den här tekniken, det är ju det kategoriska påståendet att faktiskt påstå någonting. Hur ser det ut? Och det innebär ju att ett påstående som bara utgår ifrån det bevarade materialet, det kan vi ju säga med säkerhet, så har det aldrig sett ut. Så vi är så att säga tvingade till att göra tolkningar. Och alla de här olika dokumentationerna förs sedan samman i en interaktiv programvara. Här ligger så att säga de dokumenterade lämningarna. Här ligger de rekonstruerade tolkningarna. Och här kan vi då skapa en modell, en simulering av den här miljön. Det är möjligt att ställa nya frågor. Vi kan här så att säga programmera tiden, hur solen faller in, vilken dag på dygnet vi ska besöka den här kyrkobyggnaden. Och det är också möjligt med den här teknikens hjälp att faktiskt inte bara redovisa det kategoriska påståendet utan också de frågor som vi har. Det här är en lins så vi kan visa för besökaren vilket är det faktiska källmaterialet. Och förhoppningen är att kunna erbjuda besökaren och, liksom, som tar del av det här materialet en mer, vad ska man säga, utökad tolkning. Ett erbjudande om hur det här kyrkorummet skulle ha kunnat se ut. Ja, det var mina 15 minuter.